Hej, du har ju bott i Sverige. Är skolorna där väldigt annorlunda jämfört med Finland? Ja, ganska mycket faktiskt. I Sverige har de nationella prov i flera ämnen redan i grundskolan. Här i Finland har vi inga sådana prov för studenter. Oj, det låter stressigt. När börjar man få betyg i Sverige? Man får betyg från årskurs 6, men redan innan dess får man omdömen. I Finland får vi ju betyg först i 4 eller 5. Ja, och här känns det som om lärarna har mer frihet att bestämma hur de undervisar. Exakt. I Sverige följer lärarna en ganska detaljerad läroplan och det var mer stökigt i klassrummen än här i Finland. Verkligen var det svårt att koncentrera sig. Ibland lärarna hade ofta svårt att få tyst på eleverna. Här känns skolan lugnare och mer organiserad. Vad tyckte du om skollunchen då? Helt ärligt, mycket sämre än i Finland. Här får vi bättre och mer varierad mat. Haha, det har jag också hört. Men en sak som jag undrar, är det sant att nästan alla fortsätter till gymnasiet i Sverige? Ja, nästan alla. Det är liksom självklart att man går vidare efter 9. I Finland har det varit mer valfritt. Intressant. Så om du fick välja, skulle du gå i skolan i Sverige eller Finland? Helt klart Finland. Mindre stress, lugnare klasser och bättre skolmat.